Det här är en film om hur Sverige har förändrats de senaste 8 åren. Filmen handlar om vad Fredrik Reinfeldt lovade och vad Moderaternas politik har inneburit för Sverige. Vi har formerat själva och i bärande delar med vår allians en politik för att fler ska få jobb. Vi tänker sätta Sverige i arbete. Moderaterna tänker gå till val 2006 som det nya arbetarpartiet. Vi tänker säga till väljarna, ge oss din röst för att vi ska sätta Sverige i arbete. Så att fler ska få möjligheten att forma sin tillvaro utifrån självständigheten det ger att faktiskt ha ett jobb. Det avgörande löftet som Fredrik Reinfeldt gav svenska folket i valen 2006 och 2010 var att sänka arbetslösheten. Regeringens främsta lösning för att bryta arbetslösheten var skattesänkningar. För att visa att skattesänkningarna hade en direkt koppling till sänkt arbetslöshet valde Fredrik Reinfeldt ordet jobbskatteavdrag. Under hela Fredrik Reinfeldts tid på statsministerposten har han stått fast vid detta. Skattesänkningarna är det bästa sättet att få ner arbetslösheten i Sverige. Men inte nog med att skattesänkningarna skulle sänka arbetslösheten. Skattesänkningarna skulle också, enligt Reinfeldt, minska klyftorna i samhället. Skattesänkningarna skulle rikta sig till de som tjänade minst. De jobbskatteavdrag jag svarade Gun på här, som vi har genomfört i 4 steg, är ju inriktade också på att särskilt mycket gynna de som tjänar lite, som är deltidsarbetande. Vilket i sig också minskar över tid inkomstskillnaderna i samhället, och det är också ett sätt att motverka växande klyftor. Här är Sverige. Här är Sveriges befolkning. Låt oss titta närmare på vilka som tjänade och vilka som förlorade på skattesänkningarna. Vi har delat in Sveriges befolkning i femtedelar baserat på den inkomst de har. Till vänster står de som tjänar minst. Och till höger står de som tjänar mest. Låt oss ta några exempel. Sofia jobbar deltid och tjänar 10 000 kronor i månaden. Goran tjänar 22 000 i månaden. Och ungefär här skulle Fredrik Reinfeldt, som tjänar 152 000 kronor i månaden, befinna sig. Enligt Fredrik Reinfeldt skulle skattesänkningarna, som vi hörde tidigare, särskilt mycket gynna de som tjänar lite. Det borde betyda att de till vänster får mer, ungefär så här. Under 2014 har regeringen föreslagit skattesänkningar på 18 miljarder kronor. Vi frågade svenska folket hur de tror att fördelningen ser ut. Svenska folket tror att de med högst inkomst också kommer att få mest med regeringens politik. Närmare bestämt dubbelt så mycket i jämförelse med de som tjänar minst. Svenska folket tror alltså inte att skattesänkningarna går till de som tjänar minst, tvärt emot vad regeringen hävdar. Men i själva verket visade sig att både statsministern och svenska folket är långt ifrån verkligheten. För så här fördelar sig regeringens föreslagna skattesänkningar för 2014. Så här sa alltså Reinfeldt att skattesänkningarna skulle riktas. Så här tror svenska folket. Och så här ser den verkliga fördelningen ut. Om vi tittar på fördelningen ser vi att de med högst inkomster får nära 10 gånger mer än de med lägst. Om vi sedan jämför de som tjänar allra minst med de som tjänar allra mest blir skillnaderna ännu större. De med allra lägst inkomster får bara 1% av regeringens skattesänkningar. Den tiondel som har allra högst inkomster får mer än en fjärdedel av alla pengar, eller 26 gånger så mycket. Ungefär så här har fördelningen sett ut vid varje skattesänkning som regeringen har genomfört. Bland annat 5 stycken så kallade jobbskatteavdrag under 8 år vid makten. Skattesänkningarna har alltså konsekvent gynnat de med högst inkomster i Sverige. Låt oss också titta på regeringens föreslagna skattesänkningar ur ett jämställdhetsperspektiv. Till vänster har vi kvinnor och till höger har vi män. Kvinnor får 41% och männen 59% av de föreslagna skattesänkningarna för 2014. De som gynnas av skattesänkningarna är alltså i första hand män med hög inkomst.
Enligt en granskning från rapportredaktionen i Sveriges Television uppgår regeringens skattesänkningar sedan de tillträdde 2006 till nära 140 miljarder kronor årligen. Det gör skattesänkningarna till regeringens dyraste reformer. För att kunna sänka skatten har regeringen kraftigt skurit ner på bland annat våra trygghetsförsäkringar. Låt oss ta några exempel. Höjningen av a-kassavgiften ledde till att över 500 000 medlemmar lämnade a-kassan mellan 2006 och 2008, och de som är kvar får lägre ersättning om de blir arbetslösa. Hårdare regler och sänkt ersättning i sjukförsäkringen gör att fler drabbas ekonomiskt om de blir sjuka. Särskilt de som har oturen att drabbas av en allvarlig sjukdom och därför inte kan arbeta under en längre tid. Man har rustat ner företagshälsovården kraftigt och minskat resurserna till arbetsmiljöinsatser. Regeringen har också medgett att man har genomfört de här försämringarna för att finansiera skattesänkningarna. Alla de här nedskärningarna slår mot de som tjänar minst. Men otryggheten drabbar alla. Om den som idag har en hög inkomst råkar bli sjuk eller har oturen att bli av med jobbet, kommer han eller hon att falla djupare än tidigare. Samtidigt har det blivit svårare att ta sig upp igen eftersom de sociala skyddsnäten har rustats ner. I budgeten för 2014 satsar regeringen 600 miljoner på skolan. I samma budget ville man sänka skatten till en kostnad av 18 miljarder kronor, trots att de svenska skolresultaten har blivit allt sämre och nu ligger under OECD-ländernas genomsnitt i matematik, läsförståelse och naturvetenskap. De senaste åren har också klyftorna mellan rika och fattiga ökat mer i Sverige än i något annat OECD-land. De som riskerar fattigdom har också blivit fler. 2008 riskerade 14,9% av svenskarna att bli fattiga. 4 år senare hade den siffran ökat till 18,2%. Vi kan alltså konstatera att skattesänkningarna har gynnat de som tjänar mest på bekostnad av de som tjänar allra minst och de som drabbats av sjukdom eller arbetslöshet. Vi kan också konstatera att för att täcka kostnaderna för skattesänkningarna har andra investeringar prioriterats bort, till exempel skolan. Vi tänker sätta Sverige i arbete. Moderaterna tänker gå till val 2006 som det nya arbetarpartiet. Vi tänker säga till väljarna, ge oss din röst. Och hur gick det då med arbetslösheten? Den som Fredrik Reinfeldt gick till val på att sänka. Ledde skattesänkningarna verkligen till lägre arbetslöshet? Svaret är nej. Sveriges arbetslöshet ligger på omkring 8%. Det innebär att fler är arbetslösa idag än när regeringen kom till makten 2006. De som varit arbetslösa i mer än ett år har ökat från knappt 70 000 i januari 2007 till 145 000 i januari 2014, visar statistik från Arbetsförmedlingen. Tranås har 18 200 invånare och bland de högsta arbetslöshetssiffrorna i länet. Särskilt ungdomsarbetslösheten är högre än i andra delar av landet. På stämman 2013 beslutade Moderaterna att verka för att förlänga provanställningstiden till 12 månader. En åtgärd som gör det svårare för unga att etablera sig på arbetsmarknaden och minskar rörligheten. Henriks morgon börjar i ottan. Jobbet som montör på OEM Logistics har blivit en fast och trygg punkt i hans tillvaro. Jag hade en kompis som jobbade där. Så jag frågade honom bara så här lite random en dag om det var så att de sökte folk där nere. Och då sa han ju det, ja, vi söker någon som kan köra sin CFRS då. Och det var ju det jag utbildade mig på gymnasiet. Så jag gick bara ner där dagen efter och frågade om de behövde folk. Och sen 2 dagar senare ringde de och frågade när jag kunde börja. Så började jag. Det var ju väldigt skönt att liksom känna att yes, nu kan man verkligen börja komma på banan då med sitt liv. Så det var ju en frihetskänsla kan man ju säga.
Men jag uppskattar den här stadiga punkten. Liksom någonting som alltid är mer eller mindre på rutin i livet. Så jag har varit där. Nu, det är 7 år. Usch, det är länge. Tranås är mycket en sån stad som många söker sig från kanske efter gymnasiet. Och jobbar eller pluggar på annan ort eller åker utomlands. Och så där. Men det är många som flyttar tillbaka också. När de börjar komma upp i den åldern att man känner att nu är det dags att liksom stadga sig lite. Och så det är en väldigt bra stad att bo i på så sätt. God morgon, god morgon. En stad som Tranås liv när sig mer eller mindre på industrierna. Så desto färre jobb det blir, desto färre folk kan ju liv nära sig här och bo här. Så det är väl det jag ser mest som problem, att försvinner jobben så försvinner folket, och försvinner folket så finns det ingen samhälle längre. De senaste 8 åren har det ju blivit sämre med jobb. I alla fall inom den tidsramen om 8 åren så har ju de här, ja, till exempel Stiger och IVT, om vi får säga, upp mängder med folk. Det är lite oroväckande. Och speciellt även om jag har jobb, liksom så här, jag skulle ju kanske vilja byta jobb, testa något nytt. Och det vågar man inte nu. Jag tar ju inte gärna en 3 månaders provanställning. För liksom, får jag inte den, vad gör jag då? Då står jag där utan jobb istället. Så jag tar ju hellre, även om jag skulle vantriva små Python, så skulle jag nog inte våga ta det steget ändå. Med tanke på bristerna. På så sätt blir det en ofrihet. Absolut, man har ju liksom inte den möjligheten att utvecklas och liksom testa något nytt. Det är ju väldigt begränsande på så sätt. Men som sagt, just nu är jag väldigt nöjd att ha ett jobb. När de sa upp folk från IVT och de sa upp folk från Stiga, så räknar jag med att det året så var det 250 stycken industriare som blev utan jobb ungefär. Det kan vara mer, det kan vara mindre. Men 250 tjänster i Tranås för industriare, det är väldigt, väldigt mycket. I december 2012 varslades 175 personer från Stigas produktionsenhet i Tranås. Stiga-fabriken, som blivit ett landmärke för Tranås, valde att förlägga produktionen till Italien. Anställda som hade jobbat där i 30 år stod plötsligt arbetslösa. Den högsta ersättningen från A-kassan är 11 200 kronor, oavsett tidigare lön. Ersättningen från A-kassan har inte höjts på 8 år. Camilla och hennes man jobbade båda på Stiga och fick samma dag beskedet att de varslats. Men Camilla bestämde sig för att hon varken skulle tillbaka till vårdens otrygga och slitsamma anställningsformer eller ut i arbetslöshet. Vi fick veta att vi skulle ut på ett möte på entresolet. Nej, förresten, det var ute på lagret, ja. Ostbiten kallades det för. Där ute skulle vi vara allihopa, jag tror det var efter lunch. Och när vi kom tillbaka från lunchen så såg vi att de hade släckt ner på linan. Och det gör de aldrig. Så då förstod vi ju att det var någonting då, att vi ska förmodligen inte jobba mer idag. Och där stod vi allihopa och fattade ingenting. De annonserar då på engelska att de har för avsikt att flytta då produktionen till Italien. Och sen står vi där som fågelholkar allihopa och ja. Varslet kom ju lite som en chock. Vi var inte förberedda på det alls. Och både jag och min man blev ju varslade, för vi jobbade bägge två på Stiga. Vi började ju genast att försöka och liksom minska på kostnader och sådana saker för att det inte skulle bli så stor smäll sen, om det nu var så att bägge två blev av med jobbet. Jag hade ändå haft den erfarenheten tidigare att man kan vara arbetslös och få ta tillfälliga jobb och så. Då tjänar man på att vara med i A-kassan. Så det var vi ju bägge två. Och det var ju en trygghet. Men samtidigt så var man ju rädd, funderade över, kan vi försörja oss på det som de pengarna kommer att ge liksom, om bägge två då ska gå på A-kassa. Så att jag började fundera över vad jag gjort i livet och vad som var roligast.
och kom fram till att jag ville läsa till förskollärare helt enkelt. Först så visste jag ju inte om vi skulle ha råd med att jag studerade, eftersom blev bägge arbetslösa så var ju det i princip omöjligt. Men min man fick ju vara kvar, så att det löste sig ju bra för oss. Jag hoppas väl egentligen bara att jag får ett fast jobb på en förskola. Gärna en småbarnsavdelning. På heltid då. Det är så jag ser mig i framtiden. Antalet tillfälliga anställningar har ökat i Sverige. Bland annat på grund av att regeringen försämrat anställningstryggheten. I slutet av 2013 hade över 780 000 personer i Sverige en tidsbegränsad anställning. Otrygga anställningar drabbar särskilt ungdomar. När Karina började sitt jobb på pastejköket i Tranås var det lätt att få jobb. Efter att ha sommarjobbat i fabriken fick hon sin första fasta anställning och har nu jobbat där i 24 år. Den arbetsmarknad som möter hennes två tonårsbarn idag är däremot en helt annan. Vi är många som började när jag började 89, så nu är det ju flera som har börjat tidigare, kanske på 70-talet redan. Man handhar grejer som man gör till människor i hela Sverige. Vi gör mat som andra ska äta, så det är ett jätteansvar, så det är jag jättestolt över. Att vi gör produkter som folk vill köpa igen. Det är ju en identitet man har, att jag jobbar på pastejköket. Ja, man hör till någonting. Jag tror det är viktigt liksom, så att man har någonstans att gå, man har sina kompisar och de frågar hur mår du och man frågar hur mår du. Och så att man tillhör ett sammanhang. Jag har en dotter som är 21 i november, Elinor. Och Lukas, min son, han blir 18 i september. Och vi har väl bland de högsta arbetslösheten bland ungdomar i Jönköpings län. Vi har ju brottats med liksom att uppsägningar överallt. Så det är tufft för dem, för det finns ju inte så mycket att välja på. Antingen så är det väl, man kommer in som timvikarie inom vården eller som inom industrin. Ja, det krävs mer av ungdomarna, tror jag. Och sen ska de både ha livserfarenhet och jättebra betyg i skolan. Och, ja. Det är inte så att det finns ett visst antal jobb som vi ska dela på. Jobb kan vi ha fler eller färre, och vi ska ha fler. Det här med otrygga anställningar, det gör mig förbannad, för jag tycker att de unga ska få en chans på arbetsmarknaden. För att sitta hemma och vänta på att de ringer, det är inte humant. Och sen kan de inte flytta hemifrån heller, för ska man flytta hemifrån så måste du ha fast inkomst, och det har du ju inte då. Och så kan man liksom inte bilda en framtid, så det är fruktansvärt, tycker jag. Det är en känsla som har växt med åren, och nu när man ser larmrapporter överallt i tv och så. Det är ju för jäkligt liksom hur det bara utnyttjar folk. Det är liksom, man kan gå tillbaka till min mormor, liksom hur de hade det. Liksom. Ska det bli så igen att vi ska stå med mössan i hand, eller vad är det för samhälle de vill skapa till oss? Nu känner jag väl att jag vill engagera mig mer i den frågan, så att det inte blir det. Det här är Sverige idag. Ett Sverige där Moderaterna styrt i snart 8 år. Ett Sverige där Moderaterna konsekvent prioriterat skattesänkningar samtidigt som arbetslösheten ökat. Hur ser då Moderaternas tanke för Sveriges framtid ut? Ja, det syns tydligt i deras framtidsplan antagen på stämman 2013. Det handlar om ännu fler skattesänkningar.
Sverige förändras beroende på vilka politiska beslut som fattas. Människor som Henrik, Camilla och Karina finns runt om i hela vårt land. Det är deras strävsamma insatser som gör att vardagen går ihop. Det är de som ger oss hoppet om ett Sverige som kan bättre. Share our hearts for better when the hero's down. We take it back together. We don't wanna fall. They're taking down the soul. Dancing in the sun. The sound is like a shotgun. Like a shot.